Jag heter Peter Schirbeck, är administrativ chef här på Myndigheten för press, radio och TV, MPRT. Vi är en svensk statlig myndighet, sitter här i Stockholm med 40 anställda. Vi jobbar med tillståndsgivning för radio och TV-sändningar. Vi jobbar med granskning och tillsyn av programinnehåll. Och vi jobbar också med att fördela ut mediestöd. Och förra året var det väldigt mycket pengar i omlopp. 1,4 miljarder fördelade vi ut då. Vi är en liten myndighet, men vi har ett stort antal ärenden varje år. Förra året hade vi 6 000 ärenden att hantera. Så att vi behöver då en effektiv och säker plattform för att hantera våra ärenden helt enkelt. Och där ser vi då Public 360 som spindel i nätet så att säga. Så att vi kan ha ett helt digitalt arkiv och så småningom ett riktigt e-arkiv. Vi tycker också att öppenhet och transparens är viktigt så att allmänheten kan ta del av allmänna handlingar. Och då har vi ett webbdiarium som bygger på Public 360 också så att man kan ta del av handlingar direkt på webben utan att behöva kontakta registrator här hos oss. Jag tycker att det är fantastiskt roligt att få arbeta med en kund som MPRT som vill ligga i framkant när det kommer till att digitalisera arbetet. Det är ju som sagt en liten myndighet men som har väldigt stora ambitioner. Och vi T2Every är måna om att försöka hitta den bästa lösningen för våra kunder. Och Public 360 är ju flexibelt på det sättet att det kan anpassas in i kundens ekosystem. Vi använder Public 360 till mycket. Bland annat så har vi då koppling till e-tjänster där användarna själva går in och skapar sina ärenden och så hamnar ärendet direkt in i Public 360. Vi har också nyligen introducerat e-signering av beslut så att vi kan ha en helt digital ärendeprocess ända fram till själva beslutsfattandet. Ja, min vision är att vi fortsätter att använda Public 360 som spindeln i nätet för vår fortsatta effektivisering och digitalisering av ärendeprocesserna. Ja, det ska vara enkelt att vända sig till MPRT med sina ansökningar och man ska ha en helt digital process från ansökan till beslut. Jag tycker att det är kul att MPRT har valt att samarbeta med oss i så många år och att de fortsätter att välja oss som leverantör. Och detta tror jag beror på att T2Every som leverantör kan erbjuda en helhetslösning. Men framförallt också för att vi båda har ett gemensamt intresse i att ha en nära dialog och ett väldigt gott samarbete.